Hej allihopa, innan vi då tänkte jag göra en snabb review på en ny läppprodukt från NYX. De har precis kommit till Sverige och det är deras NYX Chunky Dunk Hydrating Lippy. Och jag älskar namnet, speciellt det här Lippy. Jag tycker bara det är så gulligt. I alla fall, jag tänkte först berätta lite om de här och sen kommer jag sätta på mig dem på mina läppar och så vidare så ni får typ se. De här finns i 12 olika färger. Jag har 2 stycken som ni ser och nu börjar kaffebryggan låta. Jag har i 2 olika färger och då har jag först den här typical baby pink i färgen pink bikini och sen har jag en lite typ röd mörkröd i färgen rum punch. Och de här kostar 95 kronor. De har typ inte kommit ut i några, vad heter det, webbshopper än. Det stod här på pappret jag fick att de skulle komma ut, att de skulle finnas på bangerhead.se, men jag hittar dem inte där. Men då kanske kommer det ut där när som helst. De är väldigt lena och så här lätta att applicera. De typ glider på läpparna och de håller inte så jättelänge. Men de är väldigt lätta att liksom reapply. Och så här, själva finishen är inte matt. Utan man får lite så här glans. Det är inte liksom som ett läppglans, men man får lite så här glans. Och min röst är helt för att jag var på en Direction-konsert igår och jag skrek lite. Men ja, i alla fall de, alltså man får en väldigt, det är en väldigt naturlig så här finish. Det är inte matt och det är inte jätteglansigt, men det är någonstans mitt mellan. De har väldigt bra pigment. De påminner lite om Babylips fast de har mycket bättre pigment. Men mycket bättre pigment än Babylips. Den här är mer liksom sheer än den här. Den här tycker jag det räcker med ett lager. Medan den här kanske man behöver 2. För att det här är en ljusare färg. Men den här tycker jag är väldigt pigmenterad. Fast den här också. Bara det syns inte lika bra för att det här är en ljusare färg. Om ni förstår. Det var väl typ det jag ville berätta om de här. Nu tänkte jag applicera dem. Och jag tänker börja med den här. I färgen Rum Punch. Ska vi se hur det blir. Let's do this. Och så här ser jag själva produkten ut. Det visade jag aldrig. Och den är ju ganska så här spetsig nu. Men den kommer ju bli liksom rundare och rundare ju mer jag använder den. För det här är ingen produkt som man liksom vässar. Så tippen kommer inte alltid vara så här fin. Men så att det kanske blir lite svårare att typ applicera så här längst ut i kanterna. Eftersom tippen inte kommer vara så skarp längre, men det får man liksom leva med. Jag kan visa typ hur mycket produkt man får. Så mycket produkt får man. Det är 3 gram står det på förpackningen och jag vet inte hur länge de här kommer räcka. Jag kan inte säga det nu, men jag tror de kommer räcka ett bra tag. Så, nu kör vi. Så det var ett lager med den här färgen Rum Punch, heter det va? Ja. Och jag tycker att ett lager räcker med den här färgen för att den är liksom ganska mörk så att det blir väldigt nice. Så det blir en ganska stark färg ändå. Och de är väldigt mjuka och sköna att ha på läpparna, de är inte klibbiga alls. Det blir inte alls ojämnt eller någonting när man applicerar. Jag är väldigt nöjd med den här färgen och nu tänker jag testa den andra färgen. Det var den rosa färgen. Den här tycker jag också är väldigt fin. Och just de är så härliga att ha på läpparna. Väldigt, väldigt sköna. Och min slutsats är då att jag älskar de här. Jag tycker absolut att ni ska testa ett sånt här NYX Chunky Dunk Hydrating Lippy. För de är hur bra som helst. Och jag har inget dåligt att säga om dem. Det enda kanske är att de inte håller så bra. Men det gör faktiskt inget helt ärligt. För att det är så lätt att bara applicera igen. Jag gillar verkligen de här produkterna och ser verkligen fram emot tills de börjar säljas i webbutiker och sånt. För då kommer jag definitivt att klicka hem mer färger. Så det var nog min review på NYX Chunky Dunk Hydrating Lippies. De får 5 av 5 i betyg. Så det var allt jag hade för den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Så hörs vi nästa. Hejdå! But if you close your eyes, does it almost